Den 29 september invigs Göteborgs stadsteater, vackert belägen vid Götaplatsen. Svart uppsåt, edel tanke, verklig handling. Vek längtan, mustig löje, skam och fruktan, allt spelar med och mot i den förvandling som livet följer under konstens tuktan. När orden skapar värld av egen halt och blir till syn och klädas i gestalt. En scenens nya helgedom är färdig. Och vår Thalia står på egen grund. Må tempeltjänsten bliva henne värdig. Och stark och trofast hennes riddarrund. Snart börjar spelet. Mästaren sagt ordet som än en gång till brokigt liv är bordet. Prologen vid invigningen läses av den originelle karaktärskådespelaren Sven Miljander, en av många skådespelare från Lorensbergsteatern som övergår till Göteborgs stadsteater. Sven Miljanders replik har, enligt teaterkritiker, de besynnerligaste över- och undertoner. På Vasateatern i Stockholm spelas Shakespeares Hamlet med Gösta Ekman i titelrollen. Författaren Bo Bergman recenserar i Dagens Nyheter och skriver bland annat: Gösta Ekmans Hamlet är hans och ingen annans. Man kan göra invändningar mot den, men det är omöjligt att förneka dess originalitet. Ofelia spelas av Tutta Rolf, en artist som för det mesta förknippas med film och sång.